Därför att det är ett sånt sällsynt vedervärdigt system. Att på grund av människors hudfärg döma dem till en mycket sämre tillvaro. Och det är en skam för världen så länge detta består. Ja, det är mord på Sveavägen. Det var en slakt. Och det var en slaktare. Det var bödeln som visste precis vad han ville. Han blev inte skjuten som statsminister. Han blev skjuten som privatperson. Polisen säger att mordet av allt att döma var mycket noga planlagt. Och alla personer med walkie-talkies på varsin sida om Sveavägen som man hörde liksom. Jag trodde att man i mordutredningar alltid gjorde bandade förhör med de väsentliga personerna som har funnits på platsen och som är viktiga. Makalöst ointresse. Det är klart att man försöker liksom suggerera sig fram till att få ihop bilderna om man nu var säker på att det var dem, så vill man ju få det att överensstämma med sitt eget vittnesmål. När sanningen om det här kommer fram så kommer det svenska samhället att förändras i grunden. Sydafrika, vilket jag personligen tycker är ett ganska intressant uppslag med tanke på att det är en ganska konkret motivbild. Det pratas mycket om Sydafrika och det är flera personer som har tagit kontakt med oss och haft intressanta synpunkter på det här uppslaget. Fick Craig veta att Palme var nyckelpersonen i att ena sydafrikanska anti-apartheidrörelsen. Det var min tanke och det har jag trott allt sedan dess. I förra delen gick vi igenom skillnaderna mellan Borgnäs och Walls agerande gentemot de unika och mycket säkra avslöjandena i min utredning. Hur skillnaderna i bemötandet kan påverka hur man uppfattar intresset för verkligt relevant information. Att skillnaden att bara bli cancellerad är mycket lättare avslöjar en mörkläggare när man inte ens är intresserad av verkligt relevant information och verklighetsförankrade delar av händelseförloppet. Att man blir förminskad och idiotförklarad eller hänvisad till en mörkläggande blogg med ett helt entourage av mörkläggare eller mobbtrios. Att andra med mer social kompetens stryker medhårs i visar intresse, vill lyfta fram det till andra, men sedan bara fördröjer, förhalar, verkar upptagen och till slut vägrar acceptera sanningarna som går rakt emot de officiella sanningarna. Utnyttjar den respekt och välvilja som man har visat för en person man trots allt har beundrat för vad han gjort för oskyldiga indragna skull genom åren. Samtidigt som man själv sprider medvetna lögner om vad som faktiskt hände på Sveavägen, utnyttjar några få körsbärsplockade uppgifter för att lansera nya villospår om att Lisbeth var den som blev skjuten först, för att kunna parasitera ekonomiskt på det svenska öppna såret. I denna del kommer vi försöka knyta ihop säcken när det gäller framträdande mångåriga så kallade sanningssökare, eftersom det finns ett mycket tydligt mönster i vad som har skett genom åren, speciellt de senaste, i samband med att utredningen har lagts ner. Vilka forum skulle ta över och kontrollera den fortsatta mörkläggningen när nu åklagaren tvingades dra en påhittad rövarhistoria om Engström som gärningsman inför hela världens befolkning, samtidigt som han satt med en osynlig dumstrut på huvudet, bredvid en spaningsledare som självsäkert och tryggt tyckte att Sydafrika var det mest intressanta spåret. Av flera skäl. Det är verkligen här som vi börjar att ringa in omfattningen av hela mörkläggningen och kan dra väldigt många paralleller mellan vad som har hänt genom åren och att det är samma personer som ältar runt och konkret och sakligt ignorerar och helt undviker verkliga avslöjanden från mordkvällen som i alla fall är värda att diskuteras. Varför skulle inte Olof Palmes vän Theo kunna vara en person som paret Palme träffade på mordkvällen på vägen hem från biografen? Speciellt som en skiss över den så kallade grandmannen är mycket lik Theo i många distinkta drag. Paret Palme har ju varit på semester på Kreta under många år innan mordet. Lisbeth uppgav ju att det var Olof som ville gå förbi Dekorima. Varför skulle inte Engström kunna vara den personen som stoppade poliskommissarie Gösta Söderström på Kungsgatan vid Kungstornen, som avslöjats på kanalen? Varför är det ingen som granskar och analyserar uppgifterna som Boris kom hem med från Sydafrika redan 1994, som Boris haft långa polisförhör om 1996, när Palmeskenutredningen till slut tvingades att lyssna på honom, när de tidigare bara undvikit allt som han rapporterat inom till utredningen?
Förstår ni inte att undvika och ignorera dessa diskussioner säger någonting om bakomliggande motiv? Är det inte helt plötsligt lättare att förstå hur Wall och Borgnäs kan sitta i en massa poddavsnitt och redogöra för sina parasiterande vilseledande böcker de skriver? Bröderna Poutjinen vill jag fortfarande inte anklaga för att vara medvetet vilseledande, även om den nya framräknade tiden har mycket problematiska omständigheter i den kontext som bröderna verkade i, som vi tog upp för några avsnitt sedan. Att Wall och Borgnäs fått göra samma reklam hos PR-lakejen. Hur många av de inblandade poliserna i mörkläggningen okritiskt har fått komma till tals i podden, hos PR-lakejen, poeten och skådespelaren. Men framför allt att den gemensamma nämnaren är att de spår som leder till Sydafrika inte ens behandlas med tång. De undviks helt. Ofta har det handlat om att vara propagandainstitutioner för många personers böcker och andra villospår som ynglingen genom åren som podden ombesörjt. Det är också samma personer som är delaktiga i det hela. Oavsett vad det gäller. Det är poddenexperter som Johan Lundqvist, Erik Engström, Palmemordsarkivet med Kressmark, Nyman, PR-lakejen, poeten, Sonny Björk, Thomas Pettersson, Jordås, Lampers, Leif GW, Magasinet Filter, Statsmedia, MS Media. Som ger alla dessa personer en plattform att nå ut, som alla gamla tidningar och nyare. Vilket vi kommer att återkomma till senare i avsnittet. Hur nya personer som Inga-Britt Ahlenius vävs in i mörkläggningen och först dyker upp under Palmemordskonferensen, för som det antyds, att till kommande konferens 2025 till och med hålla föredrag, enligt uppgifter. Det är alltså en utökande mörkläggning som pågår och vi vet nu bättre vilka personer som är delaktiga i att införliva dessa i mörkläggningen. Den stora frågan blir då varför? Vad är det som hindrar sanningen från att komma fram? Vad är motivet eller motiven? Finns det några möjligheter att ringa in dessa baserat på utsagor från olika företrädare i deras kontext? Som vi tidigare tagit upp är det även innehållet i utsagor och informationsmängd som avslöjar om det är sanningsenliga vittnesuppgifter. Det går även att tillämpa på mängd material som produceras i olika Palmemordsforum. Ta podden och jämför hur många avsnitt som ägnats åt ensamma galningar är PR för böcker, villospår, i förhållande till Sydafrika och vad som verkligen hände på Sveavägen på mordkvällen. Någon Theo har du aldrig hört talas om i podden. Ingenting om Stocklassas serie. Inget om Arnolds Sundqvists vittnesmål om vapensmugglingar. Det är därför som mörkläggarnas genomskinliga och uppenbara agerande är så avslöjande för man ska gräva vidare i. Så för att ytterligare gräva i omfattningen som då kan vägleda något om hur utbredd motivbilden är för mörkläggningen, så kan jag även dela med mig av andra kontakter som jag finner folkbildande i sitt tydliga avståndstagande. Som jag menar är väldigt avslöjande i det märkliga agerandet. Allt i folkbildningens tecken, för att ni ska vara vaksamma och uppmärksamma med vad som fortfarande händer när Palmemordet kommer på tal. Redan väldigt tidigt i början av mitt utredande kring Palmemordet, och just kring Engström, som var den delen jag började i och behövde förstå, och att det var han som stoppade Söderström på Kungsgatan, så läste jag in mig på uppgifter i en blogg, skriven av en Lars Renvall. Där fanns viktiga uppgifter om hur Söderström hade uppfattat mannen som stoppade honom vid Kungstornen. Det var till hjälp för mig att förstå att det kunde vara Engström, så jag kontaktade Renvall och tackade för uppgifterna. Jag framförde även mina teorier, som vi redan under december 2021 och januari 2022 hade några riktigt konstruktiva diskussioner om. Kom ihåg, jag började min utredning i november 2021 efter att Netflix-sagan hade lanserats på Netflix. Det svåraste var dock att Lars hade svårt att acceptera något annat än de officiella tiderna för polisens ankomst till mordplatsen, som gjorde att han vägrade tro på något av det jag förde fram. Det var helt enkelt omöjligt tidsmässigt, oavsett hur mycket belägg jag lyfte fram. Trots det fortsatte jag utreda och skickade mina nya versioner av utredningen till Renvall, som likt Wall och Borgnäs började skylla på andra projekt och mycket upptagenhet, och till slut i mars 2022
svarade på ett mycket märkligt sätt. Hej, jag har fått meddelandet. Du behöver inte skicka till mig. Jag ägnar mig åt ett helt annat projekt för lång tid framåt. Tror jag berättade det. Lycka till. Lars. Självklart är det fullt möjligt att Renvall kan ha mycket annat för sig, även om mönstret nu börjar bli väldigt uttjatat. Jag har även full respekt för att intresset för Palmemordet svalnar eller att man väljer att undvika det av andra skäl. Men att frånsäga sig konkreta och sakliga uppgifter som man inte ens har argument mot är det anmärkningsvärda. Borgnäs uppmuntrade i alla fall med att fortsätta utreda även om man sket fullkomligt i alla uppgifter som motsatte sig de officiella sanningarna. Ännu märkligare blir det när Renvall sedan dess fortsatt att lägga ut långa genomgångar, recensioner och reflektioner om Palmemordet, även nu senast till och med om Jordås bok. Där, för övrigt Renvall verkar ha väldigt höga tankar om journalister som grupp. Journalister ska vara hederliga. De ska inte välja fakta utifrån en egen agenda utan sakligt redovisa det som talar för och det som talar emot en teori. Det gör journalisten Jon Jordås i sin nyligen utkomna bok Sista boken om mordet på Olof Palme. Han gör det åtminstone huvudsakligen. Det finns ett antal punkter där han är lite väl fri i sina tolkningar av fakta. Jag återkommer till dem. Att boken skulle vara den sista om Palmemordet tror väl ingen. Jag tolkar titeln som en uppsluppen ironi. Renvall väljer alltså aktivt att inte ens ta del av mina verklighetsbaserade framsteg, speciellt som jag tidigt lyfte fram min vittnespsykologiska kunskap jag använde i utredandet. Istället för att själv skriva ihop egna teorier på sin blogg. Märk väl att det inte är så att jag vill övertyga någon om min utredning, men från att ha haft konstruktiva diskussioner och sedan bara vända, och sedan en uppenbar avsiktlig ovilja att ens ta del av relevanta sakliga konkreta uppgifter och en närmare sanning, är det som blir så märkligt. Kan jag om möjligt börja se mönstret bland journalister och andra författare i Sverige och förstå mitt ställningstagande och frågeställning om vi verkligen har sanningssökande journalister och andra grävande i Sverige när det gäller Palmemordet. Vad hade då varit rimligt? Att Renvall informerade om att han inte hade haft tid eller möjlighet att diskutera, men att han fortfarande ville ta del av informationen som i allra högsta grad är relevant för mordet, i alla fall till den dagen han tar upp intresset igen och i alla fall överväger att förstå de sakliga och konkreta uppgifterna om vad som hände på mordkvällen. Undvika att ta avstånd om det skulle dyka upp någon fråga som man kan ha en bättre möjlighet att ställa. Då är det väl dumt att helt säga upp kommunikationen, eller är det precis det som avslöjar att man inte vill bli indragen i sanningen? Hoppas alla kan se det märkliga med någon som lägger så mycket energi och grävande i Palmemordet, men sedan väljer att tacka nej till sanningen för att sedan fortsätta hitta på egna långa texter som man delar med sig av, trots att det inte verkar vara så många som läser. Att vi tidigare haft ett konstruktivt utbyte om sakliga uppgifter och delar i händelseförloppet, men sedan väljer bort detta så undvikande. Dela gärna detaljer för de som är intresserade av hur svårövertygad som Renvall var om att det kunde vara poliskommissarien Gösta Söderströms tider som var de helt korrekta hela tiden. Så var det bara för att det handlade om att försöka förstöra för mitt utredande, tills det kom till en gräns för hur mycket personen klarade av och därför inte ville vara med längre. Att det blev svårt att hålla den officiella partilinjen är som andra har försökt göra. Är det till och med så att man i Renvalls andra inlägg kan skönja en viss partibok? När det blir nedsättande formuleringar om Sverigedemokraterna eller om Trump och att ryssmeta dessa i så kallade påverkanskampanjer, avslöjar det något om Renvalls bakomliggande motiv och agenda? Eller har han helt enkelt inte förmågan att stryka medhårs på det sätt som Borgnäs lyckades med ett längre tag? Men det finns paralleller. I fallet med Renvall var det samma sak som med Borgnäs. Även han bidrog med uppgifter som jag kunnat använda i min utredning. Men när väl utmaningarna mot de officiella sanningarna kom, då valde han att aktivt ta avstånd. Som man brukar säga inom vittnespsykologi och berättelser i utsagor. Är det så att en person har motiv att undvika att prata om en viss händelse eller en del av en historia, så finns det en generell regel att personen då,
rör sig ifrån ämnet istället för mot. Med det menas att har du inget att dölja så stannar du ofta kvar i den delen av samtalet och till och med fördjupar eller förtydligar delar i den. Rör du dig ifrån, oavsett sätt, så avslöjar det någonting om ett eventuellt bakomliggande motiv. Det blir varken obekvämt eller kognitivt belastande för att du inte har något att dölja. Fokusförflyttning till annat, förminskningar, minnesförluster, avståndstagande, bortförklaringar, alla handlar om att röra sig från. Testa gärna själv i vilket sammanhang som helst när du misstänker att någon i din närhet inte berättar allt. Det bästa verktyget för att till och med snabba på processen i det snabba samhälle vi lever i idag är att nästan bara vara tyst, så kommer rörelsen till eller från i att avslöja sig själva automatiskt. Utan att man behöver förtydliga det eller utmana på ett konfrontativt sätt. Hoppas alla uppskattar de vardagliga tipsen som vittnespsykologi kan medverka till att tydliggöra. Det är även här som vi spinner vidare i folkbildningens tecken på hur just nyanser i uttalanden från så kallade journalister och andra grävande profiler som är mycket anmärkningsvärda. Några som skulle kunna antyda bakomliggande motivbilder vi kan ha mycket nytta av framöver när vi söker helheten bakom mordet och mörkläggningen. Nu när vi i alla fall har en god bild av vad som hände på mordkvällen, vilka som var delaktiga i själva mordet och vilka som varit delaktiga i mörkläggningen. Och det blir nästan här som vi naturligt kommer att knyta ihop motiven bakom mörkläggningen, senaste årens utredande och även uppföljningen med Jordås aktuella hemsnickrade narrativ om Christer A som ensam galen svensk statsministermördare. För kanalens del får man se det som att slutet av säsong 1, där vi fördjupade oss i Jordås bok, knyts ihop med denna del av mörkläggningen när vi nu kommer in på vad som varit aktuellt den senaste tiden och även journalistiska märkliga uttalanden och ageranden. Allt för att försöka hitta de övergripande motivbilderna och vem som egentligen gav order om vad på mordkvällen. Så vi fortsätter vår folkbildande resa i avslöjande bakomliggande motivbilder i de utsagor som olika personer ger i Palmemordsrelaterade sammanhang. Så den stora frågan är hur omfattande mörkläggningen är i Sverige. Varför finns det inga hederliga och sanningssökande journalister i Sverige runt Palmemordet som snappar upp sanningen nu när den finns framme? Är det någon inskriven lag eller regel att man som journalist inte får gräva i Palmemordet? Har vi några sanningssökande journalister i landet eller är alla politiska aktivister nu för tiden? Är det personliga övertygelser som ligger bakom? Är det samhälleliga? Är det för att skydda tidigare händelser, rättssystemet eller myndigheter? Skydda vissa politiska partier? Politiska eller framträdande personer? Blir du tystad och utesluten ur gänget om du försöker? Är karriären då över eller blir bostadslånen svåra att betala? Är det någon som helst skillnad på statsmedia, TV4 eller alla tidningar i MS-media? Är alternativ media bättre? Är det verkligheten de granskar åt folket? Eller är det folket som kontrolleras åt klägget i etablissemanget? Går det att ta reda på det? Men kanske främst av allt, vad tror ni verkligen att det gör med ett land med denna typen av kultur och beteende? Som vi nyligen tog upp var det nättidning, Kvartal, som gav sig in i diskussionen kring Jordås nya bok. Eftersom de okritisk och hyllande stöttade var en del av propagandakampanjen kring Jordås medvetna mörkläggande narrativ av en helt oskyldig person, Christer A, som statsministermördare, så har det såklart fångat mitt intresse att försöka särskilja motiven bakom även alternativ media. Precis som vi sakligt gick igenom kunde vi spåra hela poddinlägget till en mångårig medarbetare på Statsradion som delaktig i den uppenbart okritiska och megafonliknande miljön där Jordås fick monologa fritt i vanlig ordning. Det var även då vi avslöjade att uppgifter som Kvartal tidigare kommit med om Kossifan Tutte och andra avslöjanden kring Palmemordet inte ens lyftes upp som diskussionspunkter eftersom de inte ens verkade vara omskrivna i Jordås hemsnickrade narrativ. Jordås fick alltså inte ens någon fråga om han kunde förklara alla valkitalki-observationer som vittnen sett på mordkvällen.
Det är denna typ av avslöjande punkter som inte lyfts fram, som säger en hel del om vad personer borde veta och därför borde ta upp. För mig blir det ett avslöjande av ett medvetet ställningstagande i det agerandet. Jag kan förstås inte veta det egentliga motivet, utan kan bara konstatera ställningstagandet och effekterna av det. Här blir det då intressant att fördjupa sig mer i om det inte bara är statsmedias gamla representanter som är aktivt delaktiga i mörkläggningen, eller även tydligt ställningstagande från hela den etablerade så kallade journalistkåren. Även den så kallade alternativa mediasfären. Det uppkom efter ett tag en situation när Kvartal försöker göra en massa reklam på plattformen X, tidigare Twitter, där just chefredaktören Jörgen Huitfeldt ska vara omslagspojke för allt som händer där. Som jag tidigare har lyft fram, ska man alltid vara extra kritisk när det är specifika personer och profiler som ska lyftas fram och synas i en massa olika sammanhang. Speciellt som de också ska uttala sig om både de ena och andra som de inte har kompetens för. I just denna kontext utnyttjar då Huitfeldt Palmemordet ännu en gång i samband med någon artikel. Vilket för mig är en skillnad i ställningstagande. Du kan helt klart vara medveten om saker, men ändå hålla tyst och inte utnyttja en tragisk händelse i egna syften. Men att aktivt parasitera på händelsen för att framkalla någon retorisk effekt blir för mig provocerande. Därför så kommenterade jag inlägget med just de konkreta uppgifterna om vad trovärdigheten är att låta Jordås sitta och hänga ut oskyldiga som statsministermördare, samtidigt som man inte ens får frågor som tidningen tidigare lyfta fram som viktiga uppgifter från mordkvällen. Så även om jag trodde att alternativmedia var en möjlighet att lyfta på sanningen kring Palmemordet, så visade det sig också att när man kontaktar dessa får man ungefär samma undvikande och förhalande svar. Om att de inte har tid eller intresse. Trots det uttalar de sig i olika sammanhang om Palmemordet eller personer omkring mordet. När man väl försöker förstå en central person lite mer och vilka argument som för fram om varför de har lämnat statsmedia, går det att hitta poddar och annat där de ska intervjuas om hur de varit så trötta på att jobba med statsmedia och hade svårt att hyckla och vara tvungna att arbeta med och berätta saker som de egentligen inte ville. Det ska låta så ridderligt och hederligt att de övergav det kontrollerade narrativet för att känna sig fria. Att detta blir ett uppenbart inövat tillverkat narrativ blir tydligt när det förekommer i flera poddar, och det blir som att offerkoftan dras på i många olika sammanhang så fort det passar. Men när Huitfeldt till och med använder Palmemordet som slagträ i debatter blir man såklart provocerad att förstå om det finns någon dold hycklande dubbelmoral även hos denna person själv. Det var därför som jag kommenterade inlägget på X om den okritiska granskningen av Jordås bok och inte ens frågade om uppgifter de själva presenterat tidigare. Något som såklart inte ledde någon vart. Men inte långt därefter, i samband med att en uppenbart bekräftelsesökande Jörgen Huitfeldt dyker upp som en typisk del av det kindpussande klägget i en roll som tyckare i en panel om olika ämnen, så blir det intressant. Vill inte trilla ner i kaninhålet i omkring vad jag tycker om dessa paneldebatter, där ofta proffstyckare i form av avdankade politiker och personer bara ska skapa löjliga debatter och rubriker som ärligt talat bara fördummar folk som tittar. Exemplet med det sista ämnet för panelen säger nog absolut det mest talande för min poäng. Den som handlar om vad någon sagt i ett bröllopstal i en arrangerad serie i statstelevisionen. Men varför allt detta tas upp är för att i detta program kommer nämligen Jordås sagobok upp som ämne och frågan om Palmeutredningen ska öppnas upp igen. Utan att direkt lägga så stor vikt vid de 3 personerna som får uttala sig om det hela, så blir i alla fall den kvinnliga deltagaren eld och lågor över hur intressant och spännande det är med lösningen av mordet och att ändå få svar. Jag tror faktiskt att det speglar den mest allmänna uppfattningen om mordet, även om de flesta inte går på sagan som Jordås kommer dragandes med och att den leder någon vart. Men för i ett folkbildande syfte verkligen förstå hur viktig och relevant information som kan dyka upp när man minst anar det, så måste vi verkligen bryta ner och analysera det här klippet och ställa väldigt relevanta frågor om vad som händer. Som vi tidigare redogjort för. Lyssna på flödet, argumenten och reaktionerna på alla i panelen.
Huitfeldt är nämligen den som direkt ska få uttala sig när frågeställningen är ställd. Det är inte så att programledaren slänger ut frågan och att vem som helst får nappa på den. Huitfeldt är väldigt snabb med sitt svar om att inga nya kommissioner ska till för att granska utredningen, vilket artikeln antydde som de visade innan. Som tur är finns det lite privat entusiasm i kvinnan, som sedan vill att det ska granskas och att man även ska ta reda på olika privatspanares idéer. Gamla Expressen chefredaktören Mattsson ska såklart hålla med Huitfeldt. De representerar ju samma mediaklägg. Han passar såklart på att berätta om skendebatten i Ensamma galningar under bokmässan som lockade så många besökare. Så vi tittar på en del i taget i vad som händer. Ja, under bokmässan så presenterade Jon Jordås sin bok Den sista boken om Palmemordet, som återigen lyfter frågan om vem som mördade statsministern 1986. I Dagens Nyheter har de före detta diplomaterna Rolf Ekéus och John Stocklassa gått ut i en debattartikel med en vädjan om att riksdagen bör sätta ihop en ny kommission att granska mordet på Olof Palme. Så frågan är nu, ska vi riva upp Palmeutredningen igen eller är vi klara med det, panelen? Ja, Jörgen. Ja, så här tycker jag att det räcker med kommissioner nu. Det finns också en övertro på det. Det är ju lite av gruppterapi för ett land att ha såna kommissioner. Utan nu är det en fråga för den fria forskningen, den fria journalistiken. Och förstås om det kommer upp någonting oväntat, någon som erkänner någonting, då får man öppna utredningen igen. Men att ha en stor kommission, no. Jo, vi måste ha nya... Alltså det här är terapi för mig. Du säger svenska folket, jag säger till mig. Jag tycker absolut att vi ska ha en kommission. Jag tycker till och med att vi ska titta lite på de här privatspanarna som har liksom gått igenom hela Palmemordet. Jag är besatt av det här så att jag kanske inte är någon bra talesperson för det här. Så du tycker att vi ska fortsätta rivas upp? Absolut. Thomas? Jag var på bokmässan och såg Jon Jordås som ju företrädde teorin om Christer A. och Thomas Pettersson som skriver om Stig Engström. De satt på samma scen. Det var ju, hade du uppskattat, för det var ju ganska stark tobak att höra dem argumentera för en ensam gärningsman men med helt olika slutsatser. Och det blev ganska bister stämning dem emellan. Så att det här är ju ett ämne och det var väldigt många som var där och lyssnade. Men det märkliga är i klippet att när kvinnan tar över från Huitfeldt så hänvisar hon till att Huitfeldt har sagt du säger svenska folket. Problemet är bara att han inte gjort det. Än. Det kommer nämligen i nästa runda. Är inte det misstänksamt att hon redan visste vad Huitfeldt skulle säga och hänvisa till? Avslöjande. Men den stora poängen är hur just Huitfeldt hanterar situationen i nästa runda. Det blir nämligen ett tydligt bidrag i både VM i härskarteknik och mansplaining för att helt köra över den kvinnliga entusiasmen som då redan nämnt privatspanares engagemang. Det blir otroligt tydligt i Huitfeldts "du tänker fel", som damen självklart reagerar starkt på, men egentligen inte ens ifrågasätter. Och väldigt speciellt, helt förminskar hennes egen uppfattning om att hon själv skulle kunna få svar på argumentet vad det innebär att det inte skulle vara bra för Sverige. Vi lyssnar på den delen i samtalet. Men jag tror inte heller på en ny kommission. Jag har väldigt svårt att se hur riksdagen... Men jag är den enda här som tycker det. Och det är för att du tänker fel. Du tänker att vad är bra för mig? Fel. Vad är bra för mig? Inte vad är bra för Sverige. Tänker du fel? Ja, tydligen. Eller vad känner du själv? Inte klok. Nej, men jag säger så här, det här är en av världens största polisutredningar någonsin. Ja. Och, om då kan vi ju bara fortsätta. Nej, men om det är någon som ska utreda det, då ska i så fall förundersökningen fortsätta. Den har ju avslutats av Christer Pettersson, åklagaren. Men om det ska utredas av polisen, inte av riksdagen, tror jag. Vi har haft tillräckligt många sådana kommissioner. Precis här hade det i ett seriöst journalistiskt sammanhang kunnat ställs otroligt många fördjupande lämpliga, rimliga och helt naturliga frågor om vad Huitfeldt menar med det. Om det är hans egen uppfattning, eller en som många delar. Talar han för alla journalister? Talar han för politiker? För etablissemanget? För klägget? För folket, trots att han sågar kvinnans entusiasm? Eller för något som folket inte ska bry sig så mycket om? Vem är det egentligen han företräder i sitt översitteri och sitt nedlåtande härskartekniska mansplainande?
Det hade varit otroligt intressant att få reda på. Tyvärr är det fördumnings-tv i skvallerformat och de viktiga och hängande utestående frågorna får som sagt aldrig något svar. Trots avsaknaden av förklaring eller argument säger en hel del om vad det bakomliggande motivet är till förhållningssättet och att det motiveras av någon slags svensk uppfattning. Är det någon offentlig genomgång som jag och andra i befolkningen har missat om vad som är bäst för Sverige? Har alla partier den uppfattningen och är det inte så att det är något som vi måste få möjlighet att rösta om i demokratiska val? Så vi upprepar de viktiga frågorna. Talar han för sig själv i sin bedömning som språkrör för hela Sverige? Eller som journalist? Som mångårig statsarbetare? Som en del i det värdelösa elitistiska och journalistiska klägget vi har i landet? Eller för rikets säkerhets skull? För förtroendet för rättssystemet? För annars skulle vad då hända? Är det en politisk hållning? Ekonomisk? Har verkligen inte sanningen något med det hela att göra? Är sanningen för stor och komplex? Skulle den skaka Sverige i grunden? Då är frågan om Huitfeldt även vet varför och vad det handlar om. Vi tittar på det igen med de viktiga frågorna i bakhuvudet. Ja, Jörgen. Ja, så här tycker jag att det räcker med kommissioner nu. Det finns också en övertro på det. Det är ju lite av gruppterapi för ett land att ha såna kommissioner. Utan nu är det en fråga för den fria forskningen, den fria journalistiken. Och förstås om det kommer upp någonting oväntat, någon som erkänner någonting, då får man öppna utredningen igen. Men att ha en stor kommission, no. Jo, vi måste ha nya... Alltså det här är terapi för mig. Du säger svenska folket, jag säger till mig. Jag tycker absolut att vi ska ha en kommission. Jag tycker till och med att vi ska titta lite på de här privatspanarna som har liksom gått igenom hela Palmemordet. Jag är besatt av det här, så att jag kanske inte är någon bra talesperson för det här. Så du tycker att vi ska fortsätta rivas upp? Absolut. Thomas? Jag var på bokmässan och såg Jon Jordås, som ju företrädde teorin om Christer A, och Thomas Pettersson som skriver om Stig Engström. De satt på samma scen. Det var ju, hade du uppskattat, för det var ju ganska stark tobak att höra dem argumentera för en ensam gärningsman, men med helt olika slutsatser. Och det blev ganska, ska jag säga, bister stämning dem emellan. Så att det här är ju ett ämne, och det var väldigt många som var där och lyssnade. Men jag tror inte heller på en ny kommission. Jag har väldigt svårt att se hur riksdagen... Men jag är den enda här som tycker det. Och det är för att du tänker fel. Du tänker att vad är bra för mig? Fel. Vad är bra för mig? Inte vad är bra för Sverige. Tänker du fel? Ja, tydligen. Eller vad känner du själv för klok? Jag säger så här, det här är en av världens största polisutredningar någonsin. Ja. Och, då kan vi ju bara fortsätta. Men om det är någon som ska utreda det, då ska i så fall förundersökningen fortsätta. Den har ju avslutats av Christer Pettersson, åklagaren. Men om det ska utredas av polisen, inte av riksdagen, tror jag. Vi har haft tillräckligt många sådana kommissioner. Men jag kan rekommendera... Har sanningen något med det hela att göra? Är det viktigt att sanningen kommer fram eller inte? Vad säger det om hans moral, personliga ansvar, hans egen inblandning att dra upp Palmemordet som exempel på saker i poänger han själv försöker få fram? Om det inte bara blir ett tydligt exempel på hyckleri och en mycket bristande moralisk kompass när det parasiteras på Palmemordsargument, samtidigt som det avsiktligt inte finns något driv eller vilja i att folket ska få reda på sanningen. Det antyds alltså att landet går före befolkningen eftersom argumentationen lyfts fram på detta sätt. Finns det då någon som helst tvekan om Huitfeldt vet vad sanningen är eller inte för att han ska kunna ha den hållningen? Eller har han bara köpt att det är så och sedan står i tv och så härskartekniskt slår omkull vanliga personers folkliga entusiasm? Är inte detta ett väldigt nedlåtande och elitistiskt sätt att agera? Förklarar inte hållningen också hur de lät statsradions representant okritiskt få framföra sitt hemsnickrade narrativ i deras podd? Vi tittar även på resten av segmentet, eftersom det inte är så att Kläggexpressens representant direkt reder ut begreppen och ifrågasätter vilket hela Sverige man syftar på. Jag kan rekommendera Hans-Gunnar Axbergers bok Statsministermordet, som ganska brutalt genomlyser hur förvaltningssverige har misslyckats under alla de här åren. Det är ett boktips här på söndagen. Ja, tackar vi för. Konstaterat ett laddat ämne, men frågan är om någonting
har varit lika laddat den här veckan som ett visst tal som vi fick ta del av i SVT:s Gift vid första ögonkastet. Om någon sedan tror att det finns någon slags olika uppfattningar eller politiska tillhörigheter i dessa paneler så är det bara ett rent bedrägeri. Självklart ska Expressens gamla avdankade chefredaktör Thomas Mattsson kliva in, lyfta fokus till något helt annat och lyfta fram Axbergers hemsnickrade narrativ som någon slags sanning i kontexten. Som de för övrigt redan har pratat om där bakom innan sändningen. Var även då, de kom överens om hela upplägget med åsiktsflödet i panelen. Jag tror nästan det sammanfattar allt som vi i de senaste avsnitten har lyft fram. När Axberger blir referensen för någon slags överslätande sanning, trots att han ingick i granskningskommissionen som inte gjorde något nyttigt, mer än att lugna allmänheten, är som Alenius sa till bröderna på Utjäinen. Då vet man att de duckar allt relevant som har med mordet eller mörkläggningen att göra. Tar vi en enkel kontroll på Wikipedia om Thomas Mattsson så arbetade han på Expressen mellan 2009 och 2019, vilket innebär att han varit ansvarig i samband med att mycket av det missvisande som Blaskan producerat de senare åren och tjänat pengar på. Ett exempel på hur allt runt mordet är en cynisk guldgruva som säljer, i det medvetna parasiterande på det svenska öppna såret, är som det skrevs om 26 februari 2016. Summa summarum blir upplevelsen av panelens syn på Palmeutredningens öppnande eller kommissionsarbete att den känslostyrda, entusiastiska, impulsstyrda privatspanarförespråkande kvinnan blev helt överkörd av en avdankad Expressen-chefredaktör som har alla fingrar i syltburken sedan tidigare mörkläggning och den låtsas oberoende journalisten som har pinsamt lösa skäl lämnade hela statsmediaapparaten för att han inte klarade hyckleriet, men sedan står och mansplainar över och tystar all folklig entusiasm och i en duett lyfter fram Axbergers sagobok. Han som med syltiga fingrar redan varit delaktig i mörkläggande kommissioner kring Palmemordet. Ingen ställer verkligen frågorna som måste ställas när Sveriges bästa slängs fram som argument för att inte lösa Palmemordet. Programledaren står tyst och dum som en skyltdocka. 2 kläggmediarepresentanter håller med varandra och tycker att du ska tycka som dem och helt köpa ännu en ensam galen syndabock som gärningsman, medan den enda med privatspanarentusiasm blir totalt överkörd. Nedtryckt och kan knappast ses som att på ett kunskapsmässigt sätt företräda någon annan sida i den skendebatterande panelens tillrättaläggande. Det är verkligen ett sorgligt MS-media-landskap vi har i detta land. Men då fungerar väl reklampauserna så effektivt som möjligt för att lura på folks saker. Hoppas verkligen att ni förstår hur viktigt det är att förstå helheten i mörkläggningen och argumenten och nyanserna i dessa, för att framöver förstå vilka slutsatser som kommer att dras i den slutliga sammanfattningen av vad som har hänt. Enligt så kallade journalister ska alltså det mörkläggande motivet inte vara det bästa för Sverige. Men vad är förhållandet till sanningen? Eller är sanningen helt ovidkommande för dessa personer? Inga moraliska betänkligheter verkar finnas i denna kontext. Det är här som man behöver dra paralleller till USA, eftersom vissa anser att Sverige är den 51:a delstaten. Med den nyligen genomförda presidentvalskampanjen, där gammal MS-media i USA och papegojrapporterande MS-media i Sverige smutsigt vinklat all information om Trump under många år, så kommer vi framöver även fördjupa oss i vad som kan ligga bakom denna hjärntvätten av befolkningarna i många västländer. Tidigare i ett inlägg har jag lyft fram att redan var under 60- och 70-talet i USA som myndigheter infiltrerade rättsväsendet på alla nivåer, så man hade möjlighet att tysta ner händelser och skriva om historien med hemsnickrade narrativ. Där har boken Kaos varit mycket belysande i hur detta även har fungerat i Sverige runt Palmemordet och andra händelser som varit märkliga i svensk media. Men det finns också uppgifter om Operation Mockingbird som beskriver hur CIA har använt sig av media för att plantera uppgifter att propagera ut och hjärntvätta befolkningar med, och hur så kallade journalister egentligen varit avlönade av CIA.
Då blir det mycket lättare att förstå hur svensk media kan skapa sina drev och hur de så unisont lurar den svenska befolkningen så totalt i vem Trump och Elon Musk egentligen är och vad de vill göra för landet. Läs gärna om Operation Mockingbird på Wikipedia och hur CIA har utfört misstänkta påverkansoperationer för att påverka den publika opinionen. Det är mycket lärorikt hur det går till, för att man ska kunna förstå hur även Sverige har lyckats. Min poäng att nämna det här är att ni ska få en förståelse för hur paralleller mellan västländer kan dras och att ni har en möjlighet att skaffa er mer kunskap innan vi fördjupar oss ännu mer i kommande avsnitt. Framöver kommer vi även redovisa kontakten med flera personer eftersom jag vill att det till handlingarna ska finnas som referens. Hur otroligt många personer som grävt i Palmemordet och även parasiterat på det har haft otroligt stora möjligheter att nå ut med sanningen eller i alla fall stötta, diskutera eller bara tipsa om den. Men vägrat. Det är ett fruktansvärt sorgligt mönster som kommer att visa sig framöver. Det finns nog många moraliska övervägningar som kommer att utmanas och ställas på sin spets. Jag menar att det säger en hel del om Sverige och dess befolkning och de personer vi har i rampljuset. Sanningen kan vara svår att möta, men ibland väldigt nödvändig. Som ni nu förstår redovisar vi på denna kanalen det som har med verkligheten att göra och hoppas verkligen att den kommer ikapp det sjuka och destruktiva narrativet som MS Media ägnar sig åt.